Dill och gräslök, nya favoriten. Det var min favorit för typ 20 år sedan. Det är ju det man kan säga 20 år sedan. Då man blivit gammal. Hägi, den godaste glassen som finns. Och Bud, den godaste ölen som finns. Den skiten ska jag äta snart. För nu är bantartävlingen över. Det är så jävla gött. Två veckors jävla slit. Det var så sjukt mycket slit från min sida. Alltså jag har... Ja, men eftersom jag la ut det här på YouTube så var jag tvungen att gå in stenhårt. Så målet var att droppa 10 kilo. Och vi får se hur det gick då. Nu ska jag ta av mig lite kläder. Ja! Det gick bra det där. Jag gick ner från 112 eller 111 kilo ner till 100,7. Så jag har klarat målet att gå ner 10 kilo. Och jag droppade i midjemått från 114 ner till 101 centimeter. Och ja, jag är skitnöjd. Jag försökte till och med att droppa vätska och så här nu sista dagarna typ. Men det går inte, alltså det är helt sjukt. Ja, det är klart det går, men jag låg igår och inte var, alltså var så törstig. Jag bara, jag vill ha någonting att dricka. Så tänkte jag, det är lugnt, du klarar det här, vet du. Men nej, eftersom det är, alltså det här är bara en rolig grej liksom. Så man behöver inte gå in så jävla hårt i allting. Så jag gick upp i natt och drack saft och grejer. Så att annars hade jag gått ner ännu mer. Men det är bara vätska, så skitsamma. I alla fall, det var en tävling med det här också. Den som har gjort störst förvandling på de här två veckorna vinner ju en helg för två på Selma Spa. Och jag kunde inte vinna, det hade jag säkert inte gjort heller eftersom jag var ju för fet från början. Så man ser liksom inte några magrutor eller sådär. Men den som vann, den drar jag på Instagram. Så ni måste följa mig på Instagram för att se vem som vann. Och det är även dit ni ska skicka bilderna, ni som är med och tävlar alltså. Så följ mig på Instagram. Gå in och kika där så ser ni vem som vann tävlingen. Jag heter Jonas Livros på Instagram. Ni kan läsa här. Om man gör så här med fingret så lägger jag till en text här snart. Så, Jonas Livros. Yeah, Jonas Livros. Så där. Nu ska jag njuta. Fy fan vad gott det ska bli. Jag ska gå ut och lägga mig i poolen och bara moffa chips och dricka bärs och äta glass som en jävla gris. Så väger jag snart 110 igen. Så jävla gött.